Här, ta den här. Tack. Varsågod. Fast å andra sidan, ensam är stark. Tänk på det. Just det. Ensam är stark. Tänk på det! Aj, det snurrar runt och huvudet väger tungt. För jag är bakis och jag mår usch och fi. Man vill ju helst av allt vara still och spy. Jag borde inte druckit sprit, en dummerit. Aj, jag får nog hålla med, jag kan ju knappast se. Vi får nog kvida ut vår skakig bakisång. Det är vår skakig bakisång. Bakis. Varför är man skakig bakis? Så himla bakis.